Jag ska säga något om Guds frälsningsplan för mig eller för dig eller för oss som personer. Och nästa onsdag ska jag tala om Guds frälsningsplan för världen. Om man zoomar ut lite grann och tänker på skapelsen och hela världen. Vad kan man säga om det? Och sista onsdagen den 24 april, då ska jag säga något om vad händer när vi dör. Det där är en fråga som man tror jag ändå emellanåt ska vända på och fundera på. Hur kommer det att bli? För det är väl det enda som är säkert för oss alla att den dagen kommer. Men nu vill jag säga något om Guds frälsningsplan för mig. Guds frälsningsplan för dig. Jag ska läsa ett antal bibelord och har ni det i telefonen eller i, i Bibeln så ta fram den nu. Så ska vi börja i första Korintierbrevet kapitel 15. Och så ska vi läsa vers 20 till 23. Första Korintierbrevets 15 kapitel vers 20 till 23. <hör> Men nu har Kristus uppstått från de döda som den första av de avlidna. Ty, eftersom döden kom genom en människa kommer också uppståndelsen från de döda genom en människa. <hör> liksom alla dör genom Adam så ska också alla få nytt liv genom Kristus. Men i tur och ordning. Här finns ett kösystem. Hör ni? I rätt ordning. Eh, först Kristus och därefter vid hans ankomst de som tillhör honom. Det finns flera ord i den här riktningen, men det Paulus säger, det är, det där som händer med Jesus när han dör och uppstår, det är en sorts prototyp för det som ska hända med var och en av oss. Så om du tänker, vad är Guds plan för mig? Då kan man enkelt säga, det är precis samma plan för dig som för Jesus. Men med en turordning i åtanke. Vi kommer tillbaka till den. Men det är väldigt tydligt i Nya Testamentet att Jesus framställs å ena sidan helt unik, å andra sidan som modellen för alla oss. Och det går ju så långt så att Paulus säger till och med att var och en av oss är i Kristus. Känner ni igen det? Vad, vad menas med att man är i honom? Jo, men du är så identifierad med Jesus att det nästan är en dubbelexponering. Det vill säga, det som händer med honom, det händer med dig. Det där är en helt avgörande grundtanke. Vad är Guds frälsningsplan för mig? Samma sak som för Jesus. Vi tittar på några bibelord till. Romarbrevet kapitel 8, vers 28 till 29. Romarbrevet 8, vers 28 och vers 29. Vi vet att Gud på allt sätt hjälper dem som älskar honom att nå det goda de som han har kallat efter sin plan. Till de han i förväg har utvalt har han också bestämt att formas efter hans sons bild. Så att denne skulle vara den först förstfödde. Turordning igen. Han är först i kön. Han är den först födde bland många bröder. Och då säger jag igen nu, systrar, i nytestamentligt språkbruk är ni också bröder eller söner. För det handlar inte om könstillhörighet utan om vilken så att säga, ställning eller vilket privilegium man har. Och då är det ju så förfärligt att på den här tiden hade kvinnorna inga rättigheter alls. Det tillkom bröderna eller sönerna. Men därför är Paulus lite noga med att säga genom tron är vi alla Guds söner. Här är ingen längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är vi alltså söner. Och då ska man inte tänka att det där handlar om könsidentitet utan vilka rättigheter har jag? Ja, du har sonens rätt. Det där gör jag att det skaver med den här bilden och om man försöker tillämpa den idag fullt ut blir det lite problematiskt. Men om man förstår antiken då kan man förstå språkbruket. Så alla systrar, när ni hör Paulus säga kära bröder, så är det inte för att han bara talat i halva församlingen. Ni är inkluderade i det ordet. Men här står nu att vi alla, vi som tror, ska formas till likhet med Jesus. Och det där uttrycket återkommer också i Nya Testamentet. Igen så är det ju Jesus är prototypen och vi ska på något sätt formateras till likhet med honom. I det där bibelordet jag läste från första Korintsebrevet. där handlar det om uppståndelsen från det döda och det som händer när Jesus kommer tillbaka. Men här är det som att Paulus drar det lite tillbaka och säger, nej, någonting pågår just nu. Gud håller på att knåda var och en av oss som tror, för han vill att någonting ska bli tydligare och mer synligt i oss. Vi ska likna Jesus allt mer. Om man läser nya testamentet. Den här frågan har jag ställt för, men det är flera år sedan nu. Vi får se om ni kommer ihåg ni som var med. Hur många gånger står det då i nya testamentet att människan är skapad till Guds avbild? Det är bara att chansa nu. Kan jag få en siffra? Hur många här skulle säga, tio eller fler, upp med en hand. Det är bra. Hur många här skulle tänka, nej, det måste vara 20 gånger i alla fall, upp med en hand. Friskt vågat, bra. Hur många här tänker, nej, det där är nog lite för mycket, men kanske fem gånger i alla fall, upp med en hand. Vet ni hur många gånger det står i Nya Testamentet? En gång. Och det är värre än så. Då står det att mannen är skapad till Guds avbild och kvinnan till mannens avbild. Då sätter man ju i halsen. Alltså det där som vi ju gärna betonar att varje människa är skapad till Guds avbild. Det finns på ett sätt med. Men det är ingen framträdande tanke i Nya Testamentet. Där är det en annan avbild som är i fokus. Och det är den avbild Gud vill prägla oss till. Och då är det att vi ska bli lika Jesus. Han utgår, alltså nya testamentet talar inte om vad vi en gång har varit, utan om vad vi ska bli. Och det betyder nog egentligen att vad vi en gång har varit och vad Gud ursprungligen avsåg, det är så illa skadat. Att det går nog inte ens att reparera. Så Gud tänker att jag startar en ny skapelse. Vad står det nu Torbjörn? Torbjörn är ju gammal pastorskollega. Andra Korintierbrevet 5 och 17. Den som är i Kristus är det gamla och den som är i Kristus är en nyskapelse. Det är ju så dramatiskt i Nya Testamentet att det Gud gör med oss, det är en, en sorts nyskapelse. Och vad ska vi då bli? Lika Jesus. Han först, vi sen. Han är den förstfödde, vi kommer efter. Det är lite följa John. Vem blir vi lik då? Jesus. Detta är Guds grundtanke. Andra Korintierbrevet kapitel 3, vers 17 och vers 18. Andra Korintierbrevet 3, 17 och 18. Och Det här är ju som mycket av det Paulus skriver lite kryptiskt. Och det blir mer kryptiskt när jag rycker hur ur dess sammanhang. Paulus har haft en lång utläggning om Mose på härlighetens berg och hans ansikte som lyser. Så han är tvungen att ha en slöja framför det för att israelerna inte ska bli alldeles förskräckta. Men långsamt försvinner ju den där strålgransen. Och så hoppar vi in här nu och så säger Paulus Herren. Det är anden och där, Herrens ande, och där Herrens ande är, där är frihet. Det känns bra. Där Herrens ande blir människor fria. Och alla vi som utan slöja för ansiktet skådar Herrens härlighet förvandlas till en och samma avbild. Vi förhärligas av denna härlighet som kommer från Herren, anden. Nu talar ju Paulus om anden som verkar i livet på oss som tror. Vad är det anden gör? Vad är, vad är det djupaste motivet? Och en del av er som har varit med länge i pingst, ni kanske tänker, ja, om man ska tala i tungor och profetera. Man ska lägga händer på sjuka och be. Vi har ju massa olika sådana här saker. Jag tror att det ligger i det hela. Men om man, om man försöker gå bakom allt det där och fundera på vad är det anden vill mejsla fram i mitt liv, mitt hjärta, min person. Det är Jesu bild. Det är det han vill. Det är andens hela verk i våra liv. Vad är Guds frälsningsplan? för mig och för dig? Jo, det är ju att jag ska bli mer lik Jesus här och nu, men också när det gäller död och så småningom uppståndelse. Hela min identitet. Det Gud vill göra i mig kan jag läsa ur berättelsen om Jesus. Han är den förstfödde av många bröder. Jag står i samma kö. Alltså det han går igenom går jag igenom. Ni känner igen det här, men det är värt att påminna. Och andens gåva, när man fylls av anden, när anden ibland svämmar över. Vad är andens verk? Jo, att jag långsamt blir allt mer lik Jesus. Och igen, kopplat ni som nu hörde mig i söndags. Där anden är, där blir människor fria. Det vill säga jag gör ingenting för att jag är rädd. Jag gör ingenting för att jag tänker vad ska ni säga annars. Jag gör ingenting för att jag måste. Jag gör det för att Gud i mitt hjärta har lagt en ny längtan och önskan. Det är dit anden leder. Och i ände Gud gör är alltid fyllt av välsignelse, det är ljus, det är liv. Ja det är vad anden vill göra i dig också. Är inte detta vackert? Och då är ju egentligen inbjudan till oss igen och igen. Kom till Jesus. Det var så jag kom till tro och det är så jag fortsätter att fördjupas i min tro. Det finns inget annat. Anden kommer inte med någonting helt annat. Alltså Jesus säger från mig ska han ta emot det han låter er veta, anden. Underförstått, det är allt det jag har sagt, gjort, jag är. Det är det som är andens verk att implementera eller på något sätt förkroppsliga i var och en av oss. Detta är Guds frälsningsplan för oss. Nu då ska jag till själva huvudrätten. Detta var föret Nu kommer nu kommer the main course, det som är själva varmrätten denna kväll. Och då ska ni följa med mig till Romarbrevet kapitel 6. Romarbrevet kapitel 6. Och så ska jag läsa från vers 1 till vers 11. Vad innebär, och det här är också ett långt, lite småkrångligt resonemang. Jag ska försöka bena ut det här. Vad innebär nu detta? Ska vi stanna kvar i synden för att nåden ska bli större? Naturligtvis inte. Vi som har dött bort från synden, hur ska vi kunna leva vidare i den? Vet ni då inte att alla vi som har döpts in i Kristus Jesus också har blivit döpta in i hans död? Genom dopet har vi alltså dött och blivit begravda med honom för att också vi ska leva i ett nytt liv. Så som Kristus uppväcktes från de döda genom Faderns härlighet. Ty har vi blivit ett med honom genom att dö som han, ska vi också bli förenade med honom genom att uppstå som han. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med honom för att den syndiga kroppen ska, det där kommer vi tillbaka till den syndiga kroppen ska berövas sin makt så att vi inte längre är slavar under synden. Till den som är död är frikänd från synden. <hör> När vi nu har dött med Kristus då är vår tro att vi också ska leva med honom. Vi vet ju att Kristus har uppväxt från de döda och inte mer ska dö. Döden är inte längre herre över honom. När han dog, dog han bort från synden en gång för alla. När han nu lever, lever han för Gud. Så ska ni också se på er själva. I Kristus Jesus är ni döda för synden, men lever för Gud. Om du funderar på vad är Guds frälsningsplan för mig så är mitt enkla ord det är vad hela dopet handlar om. Dopet är ett praktiskt bevis på vad Gud har gjort, vad Gud gör och vad Gud kommer att göra i ditt liv. För när Paulus nu utvecklar det här så talar han både om det förflutna, om det som pågår just nu och det som faktiskt kommer i framtiden. Och allt det där flyter lite samman för oss när vi läser den här texten. Men det är väldigt tydligt att det dopet egentligen förkunnar för den som är döpt. Det har att göra med det som ligger bakom. Det har att göra med det du går in i just nu. Och det har att göra med det som ännu inte har hänt. Så jag börjar med det förflutna. Paulus säger i vers 7, titta i vers 7. Den som är död är frikänd från synden. Jag har inte dött. Jo, i Kristus säger han. Det är ju det dop, hela dophandlingen säger ju att vi har begravt dig. Du har ju verkligen inte avlidit, men eftersom din identitet nu är överlämnad till Jesus och hela din historia, din nutid och din framtid ska nu förstås tillsammans med Kristus eller i Kristus så dog du med Jesus. Och vad betyder det? Ja men din synd, vad det nu är du har med dig i historien, den är du frikänd från. För den som är död är fri. Så hur ska du kunna leva kvar i synden säger han. Det går ju inte. Nu kan man tänka, och det här är väl ändå värt att ha med sig. Jag hade ju för min egen del önskat att det var synden som hade dött. Det hade förenklat, eller hur? Kära vänner, synden har avlidit. Det blir en kort begravning och en glädjefylld minnesstund där vi inte har något gott att säga om den som har dött. Men det är inte det han säger. Synden är tyvärr i allra högsta grad levande och vid god hälsa. Men du är död. Det är det han säger. Och det betyder att allt det som ligger bakom dig, det kan du lägga under blodet, som han en gång sa. Vad betyder det? Det är förlåtet. Ja, men är jag inte ansvarig? Nej, du har dött. Nej, jo, i Kristus är du död för synden. Och sen slutar han ju sista versen till lite grann det som är här och nu. Så ska ni se på er själva. I Kristus Jesus är jag död för synden, men lever för Gud. Paulus talar egentligen inte om att se, han säger när ni räknar ihop det, det här är lite matematik. Han säger så här, okej, okay, gör ekvationen och då kommer du få följande resultat. Jag är död för synden. Synden har alltså ingen makt över mig. Den är hälsosam, den lever, den verkar, men jag är helt avliden inför den. Vi kommer snart till hur det verkligen förhåller sig. Men så säger han, så kan du se på dig själv. Varför det? Detta är Guds frälsningsplan för dig. Och det är därför jag skulle säga, låt döpa dig. Och det gamla är dött. Du lämnar det. Men han talar inte bara om historien, han talar också om, om det som pågår just nu. Titta i vers 6. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med Jesus för att den syndiga kroppen ska berövas sin makt så att vi inte längre är slavar under synden. I det här kan man ju ana att det är en liten tipprädda. Ja, ja, alltså, fortfarande är det så att synden har en viss attraktionskraft över oss. Och den syndiga kroppen den verkar fortfarande inte vara helt avliden. Den är korsfäst med Jesus. Han beskriver någonting som pågår. Jag vill säga något om ordet den syndiga kroppen. Man kan ju tänka sig att synden sitter just i kroppen. Men det är nog missförstående. Paulus talar ibland om församlingen som en kropp, Kristi kropp. Och då talar han ju om vad man hör ihop med. Vad sitter jag ihop med? Till vem har jag en relation? Och då säger han församlingen är Kristi kropp, alltså församlingen hör ihop med Kristus. Och när vi firar nattvard säger vi, fastän vi är många så är vi en enda kropp. Vi hör alltså ihop med varandra. Vi är väl inte en enda kropp? Här sitter ju en massa kroppar. Nej, men det är ett bildspråk för att tala om vilka lojaliteter har jag? Vem är jag förenad med? Och vem är jag fri ifrån? Och då säger han, den där, den där lojaliteten med synden, den där syndakroppen, att du och synden har haft så mycket med varandra att göra. Den relationen den håller vi på och löser upp, men det är inte färdigt än. Men det pågår ett långsamt frigörande från syndakroppen, inte din kropp, utan just det där att jag har varit så ett med synden och i synden, och jag kan ju fortfarande känna det. Men det Paulus säger, nej, du är ju i Kristus nu, och i Kristus, hör ju inte synden hemma. Så det som pågår just nu, det är ju någon sorts frigörelseprocess, en reningsprocess eller en, en överlåtelseprocess. Jag har ju berättat det någon gång, jag vet att det här kan bli känsligt, jag hoppas jag säger rätt nu. Jag, är, jag pratar med en av medlemmarna här i Philadelphia. och så frågar jag, varifrån kommer du? Och jag tänkte ju var bor du i Stockholm? Jag kunde ju varit lite tydligare i min fråga. Men då säger den här personen som svar, jag tänkte att jag, jag frågar, bor du i Hägersten eller Danderyd? Så, var kommer du ifrån? Och då svarar personen, från Irak. <laughs> På ren svenska, alltså inte någon brytning. Och när jag tittade så insåg jag, ja det kanske inte är ett helt svenskt utseende. Och så börjar vi prata lite grann, och frågar jag, varför säger du att du är från Irak? Ja, men jag är, ju, jag är ju född där. Ja, men hur länge sedan är det du kom från Irak? Är ja, det är 20 år sedan. Och i gammal är jag? Så när vi pratar lite så visar det sig att den här människan har ju bott längre i Sverige än i Irak. Men så säger man kan se på ditt utseende, men får jag fråga, vad, vad har du för pass? Ja, det är ett svenskt pass. Har du något irakiskt? Nej, det har jag gjort mig av med. Okej, okay, så du talar svenska. Du har bott i Sverige större delen av ditt liv. Du har ett svenskt pass. Och när jag frågar varifrån du kommer så säger du Irak. Förstår ni? Och jag fattar ju. Och så inser jag, det är väl så här det är med oss. Och nu menar inte jag att Irak är syndens land och Sverige är Guds rike. Det är den här parallellen som är lite vansklig nu. Men om man nu säger att jag är född under syndens och dödens välde och jag har fortfarande en del i mitt utseende, mitt beteende och mina vanor och mina traditioner som kommer därifrån. Men jag har ett helt annat medborgarskap. Jag står under en helt annan makt. Jag lyder under helt andra lagar. Men jag vet ju min historia. Och jag kan ibland känna att den gör sig påmind. Hänger ni med? Och då säger ju Paulus, nej, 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 men det är så här ni ska se på er själva. Alltså i Jesus, ni står inte under döden och syndens välde längre. Ja, men vi känner det så. Ja, men då känner du fel. Du får ju göra upp med, din, med ditt förflutna. Och du kommer nog så länge du lever den här sidan evigheten ha en del traditioner som hör hemma i en annan kultur än Gudsrikets kultur. Men långsamt kanske de kan släppa sitt grepp om dig. Den syndiga kroppen är nämligen korsfäst. Du är nämligen fritagen från syndens och dödens välde. Och Det är det här jag gång på gång har försökt säga, säger igen. Syndernas förlåtelse är inte en engångsgrej. Ni vet som när vi gör något dumt och säger förlåt. Ja, du är förlåten. Syndernas förlåtelse är att byta hela sin identitet. Att gå från död, mörker och synd in i Guds rike och frihet och fred. Och jag får ett nytt pass, en ny identitet, en ny hemhörighet. Synden knackar ju hela tiden på dörren. Men jag har inte hemma där, jag är hemma här. Och jag behöver gång på gång påminna mig om att det är så det är. Men jag har en del jag har en del rester och kommer nog alltid att ha det. Men Paulus beskriver ju att det här är inbakat i dopet. Och du har dött med Jesus och nu ska du leva ett nytt liv med honom. Vad gör man då när man, när man upptäcker de här traditionerna som man egentligen inte längre vill ha med sig men som man inser ändå är efterhängsna. Då tänker man mer på Jesus. Då ska man tänka mer på Jesus och mindre på sig själv. Man ska inte hålla på med sina egna svagheter och tillkortakommanden för det hjälper aldrig. Och en del av er som har levt med väldigt mycket stark självkritik, ni vet det här, det är ändå aldrig riktigt bra. Jag tror att det är inte syndernas förlåtelse ni behöver, det är Guds kärlek och Guds bekräftelse. Du är mitt älskade barn. Låt ingen ta det ifrån dig. Och så vill jag säga någonting då om, om framtiden. För det ligger också inbakat i detta. Alltså just nu pågår en sorts tvättningsprocess, en befrielseprocess där jag är i Kristus. Och det gamla, vad det nu är, det är långsamt på väg att klinga av. Men han talar ju också om min framtid. Och så säger han, i dopet har du dött med Jesus. Men du har också uppstått med Kristus. Och precis som Gud uppväckte Jesus från de döda så kommer han en dag att uppväcka också dig från de döda. Som pingstvänner så älskar vi att tala om det nya livet. Men jag skulle vilja säga också att dopet ger dig inte bara ett nytt liv. Det ger dig en ny. Död. Jag hade önskat att jag kunde säga nej men du slipper dö. Men det gör vi inte. Alla dör vi. Men lyssna nu. Jag ska inte dö syndarens död. Jag ska dö sonens död. När jag dör, dör jag med Kristus. Romarbrevet 14. Om vi lever, lever vi för Jesus. Om vi dör, Dör vi för Jesus så vare sig vi lever eller dör tillhör vi Jesus. Syndens lön är döden. Den döden är inte längre min död. Ja, men Vilken död är min? Sonens död. Alltså ska jag inte gå bort, jag ska gå hem. Och jag dör inte ensam, jag dör i Kristus. Vi får ju ingen av oss välja vår död eller hur vi dör. Men vi dör i Kristus. Hur vet jag det? Ja, men jag är döpt. Så jag är redan begravd en gång och det kommer jag en gång till. Ja, men då dör jag ju i Kristus och med Kristus. Och vad säger Jesus när han dör? Han säger Fader i dina händer överlämnar jag min ande. Det vill säga jag går hem till Gud. Exakt hur det blir tar vi upp då den 24 april. Om jag kan lösa det är en annan fråga. Men det här tror jag är lite viktigt för oss att påminna oss om och komma ihåg. För ni vet när nära anhöriga, någon kämpar. Det är, är väl den största utmaningen alla vi ska gå igenom. När vi vet att våra dagar är räknade. Då ska vi påminna varandra om att nu går du med Jesus. Själv. Du går inte bort, du ska gå hem. Du dör i Kristus. Du har fått en ny död. Tänk att vi kan säga det. Men så har du fått ett nytt liv. Och redan nu har det börjat verka i oss, även om det gamla hänger kvar. Men en vacker dag så ska jag väckas upp ifrån de döda. Aha, vad, är, vad är modellen för det? Svar Jesus. Och precis som han uppstod från det döda, kommer jag att uppstå från de döda. Och alla vi. Hur vet jag det? Svar, jag är döpt. Så jag vet att min synd är förlåten oavsett om det inte känns så för jag är döpt. Och jag vet att jag, att jag nu står under Guds makt och välde, inte under syndens och dödens välde, för jag är döpt. Och jag vet att jag en dag ska dö, men inte syndarens död, utan sonens död. Och jag vet att den dagen kommer då Jesus kommer tillbaka, då jag uppväcks från de döda. Ni vet, första kor 15 vi läste, han först och så var det kösystemet, jag sen, när då? När han kommer tillbaka. Det var, ju, det var ju den här tron som gjorde att de första kristna inte brände de döda. För man tänkte ju så praktiskt, hur ska Gud då kunna samla ihop oss när Jesus kommer tillbaka? Vi får ändå göra det lite enklare för vår Herre. Nu har ju vi lärt oss att man ju byter ut de där cellerna, sju, vart sjunde år är man liksom en ny varelse ändå. Så jag har nog landat i att om man är jordbegravd eller bränd, det spelar inte så stor roll, för det behövs ett under i bägge fallen. Men Gud kommer att väcka oss till nytt liv. Och det är skälet till att jag ju tror att vi känner igen varandra. Liksom lärjungarna till sist kände igen Jesus när han uppstod. Det verkar att det emellanåt var lite tveksamt, men till sist knäcker alla koden och inser att det är han. Och så tänker jag, om det händer med Jesus, då händer det med oss. För det är ju det Bibeln har sagt, det är det dopet har sagt till mig, det är det allt min tro handlar om, detta är Guds frälsningsplan för oss. Döden som är en främling och en fiende kommer alltså inte ha sista ordet, det kommer livet och Gud ha. Och även om vi ju sörjer och begraver våra döda så tänker vi att dopet säger att det finns ett kapitel till. Och det kommer när Jesus kommer tillbaka. Då uppstår vi från det döda och sen kommer vi att mötas igen. Är inte det en fantastisk tanke? Det är tur att man då har en evighet på sig för det är många man vill prata med. Och det är så mycket man behöver få klarhet över så jag, jag tänker att det kommer att gå åt mycket tid. Jag hoppas ni har hängt med lite grann men jag kan inte nog understryka dopets betydelse. Inte för att det är någon sorts lydnadshandling, någonting vi ska upprepa, utan för själva det teologiska innehållet som predikas. Det är samma sak som evangeliet. Det är det jag får i tron. Men det är ett tydligt ord om att det är mitt, för det är just jag som döps. Det är ungefär som, jag brukar tänka att dopet är som den här vigselringen. Den här vigselringen den säger att jag hör ihop med Helena. Det här är ju inte själva kärleken. Och det här är ju inte Helena heller. Hon är hon. Och jag hör ihop med henne när jag, även när jag tar av den här. Men den här är det tecken som för mig och för alla andra talar ett så tydligt språk så jag själv inte ens behöver fundera. Och när jag tar av den här så känns det alltid konstigt. När jag väl satte på den kändes det lika konstigt. Jag hör ihop med Helena. Vad är det dopet säger? Dopet säger du hör ihop med Jesus. Du, din, din historia är utraderad, någonting nytt har kommit, det pågår nu och det kommer ännu mer sen. Du var en gång skapad i Guds avbild, det har ju raserats av olika skäl. Gud håller nu på att restaurera det här på nytt. Och sen låter han sin ande komma in i dig. Och det där pågår om och om igen. Det är ju så enkelt, det börjar med Jesus och det slutar med Jesus. Det är i honom vi finns från början och till slut. Detta är Guds frälsningsplan för oss. Amen.